Hej och välkomna till andra advent. Var det inte bättre än att börja sin glugg i kväll, va? Gluggafton är det dags för. Vi har tagit fram tre olika gluggar här. Vit glugg. Vanlig glugg. Och kråkglugg. Det är kråkglugg. Och kråkglöggen blossas 2016 år som där, va? Med kråkbär. Starkningsglugg. Så att det där är alkohol. Den här, det är det enda med alkohol, va? Drick inte alkohol, gör inte det. Det är bara för utförsäljssyfte. Och här är min egna glugg som jag har från förra året som jag har haft inne. Lite bränt. Svavel överallt. Det är svavel. Så det vi gör nu då, öppna glugg. Vissa vill ju att dricka sina gluggar varmare, va? Jag har aldrig fattat konceptet att dricka varm glugg, så att jag kommer inte göra det, utan jag kör lite, jag kör kallt, va? Och mandlar. Jag har min egna lilla glugge mandel eller nötmix här, va? Som har för glugg. Vi kan börja med att hälla upp för att se en ton på de andra, va? Vitt lätt vinglugg. Nä! Måste den starka skrattattacken ut. Pausa. Den där fucking mussen, vad händer med den? Åh. Doftar glugg, vit glugg. Jag har ju blossat där, va? Du med hela din muss. Skit med. Jag är mest spänd på kråkluggen, måste jag säga. Det är en vanlig blossad glugg, ekologisk. Köp bara ekologiska, köp bara svenska gluggar, snälla. Mm. Så. Nu tar vi kråkluggen. Mm. Jag har en, känner en ton av kråkgubbär. Oj, sig en ton. Känner jag nästan som rosé. Och så sist men inte minst då min egna glugg från förra året. Ingen glugg. Det måste ju vara lite nötter i gluggen, va? Och lite och russin. Såklart. Russin måste man ha i gluggen, annars är det ju åter. Orkar inte rätt. Det är för mycket. Nu blir det med lättgluggen här, va? Väldigt söt. Den vita. Väldigt söt. Och jag tror jag kan tänka. Mycket starkare ton. Det skulle varit lite varmare dock. Vet du, jag är sämre skålspelare, matgeek. En lite mörkare ton är klart. Här skulle det vara lite varmare. Och nu till kråkluggen, va? Nej. Wow, sicken hetta. Sicken punch då är den. Det är någon alkohol i sig, va? Men utan det gör jag verkligen. Mm. Nu satt han upp. Okej. Fan, den är inte på härsken. Är det från när du fyllde 30-30? Eller är det från vin whisky vibe? Ja. Det är ju aslängelsen. Den är så fucking varm med den musiken. Den är fucking matta jag på huvudet. Ja. Mm, kan jag konstatera. Kråkluggen hade starkast punch. Det var mycket alkohol i den. Blöta ekologiska alkoholfria gluggen. Det var gött. Den är helt grej, men den här var bäst, vita. Är bra för barn. En touch av glugg, va? Men jag kan rekommendera att ni har de här nötterna i nötmixen. Vi avslutar här med dagens triss, va? Vad är det då? Fuck man, jag hittar inte aldrig den. Fjärde luckan är det då. En på 50, en på 75, två på 50, två på 75, två på 100. Faktiskt.
Vart för då? Vinnaren var kråkig och öskig. Nu öppnar jag djupärnen. Det känns som det ekologiskt. Köp bara ekologiskt. Köp bara svenska gluggar, snälla.